Idag är jag tillbaka med en till halvvideo. Way too excited, man. Jag har druckit 2 Red Bull på alldeles för kort tid. Och idag tänkte jag göra en kort, snabb, liten enkel haul från Romwe. Jag har gjort hauls från Romwe förut, det är inte första gången jag beställer därifrån. Och let's just talk about my shirt. Nu har jag så mycket hår så det syns knappt, men do you see this? När jag såg den här på hemsidan så skrek jag lite grann. It's cats! Hashtag crazy cat lady. Sen om vi ska följa temat färgglatt så köpte jag också den här tröjan. Jag hade på mig den här igår och jag känner mig så jävla snygg i den. No lie. Jag tycker den är sjukt snygg. Den är exakt likadan på ryggen. Och ingen kan se att den inte passar till nya hår. It does. Jag älskar den. Sen så köpte jag också den här tröjan. Som är lite av en magtröja skulle jag säga. Och how cool is it? It's cool. Den är kamouflage och så jag älskar också att den har färdiguppvikta armar som faktiskt är uppsydda. Jag älskar att ha så här på t-shirt här. Så jag tycker bara att det är sjukt nice att den är fastsydd så slipper jag rulla upp att den ska gå ner. Jag tror att den här kommer vara superschysst med antingen ett par shorts och klackar eller bara ett par jeans. Casual, snygg, loving it. Sen köpte jag också en lite längre kortärmad huvtröja. Som ser ut så här. Den här är nätad. Så ser tyget ut. Jag vet faktiskt helt ärligt inte vad nättyg heter. Men jag tycker att den är sjukt snygg. Och den är ganska lång. Och så har den en mudd ner till. Och en luva. Vilket jag tycker är en sjukt snygg detalj. Så ser den ut där bak. Och så står det bad fram till. Och jag tycker bara att den skriker Antonia. Sen jag såg den här också. Den här hittade jag bland de första och kattröjan. Så det är så här. Ja, ni måste bo i min garderob. Och egentligen så borde jag ha köpstopp för att min garderob är överfull. Jag har typ en sån här stor hög med kläder som inte ryms i min byrå. Och jag borde verkligen rensa ut och lägga upp saker på Tradera. Men jag orkar inte. Jag orkar inte. Och då är det så här, när jag får hem klädpaket så bara nej, jag vet att ni inte kommer rymmas i min garderob. Så jag måste verkligen göra någonting åt det. Men när man ser såna här snygga kläder kan man inte låta bli. Det går liksom inte att låta bli. Jag var tvungen att ha den. Och den här tänker jag med vita jeans. Så att det kommer bli hur snyggt som helst. Jag ska flyga imorgon. Då funderar jag kanske att ha den här på flyget. Med vita jeans och vita sneakers. Boom. Det här är en t-shirt som jag aldrig annars hade köpt. Förutom att, okej, jag ska visa den när jag pratar om den. Det är bara störande att jag sitter och har den i knät och inte pratar om den. Den ser ut så här. Och det står Barbie Perfect. Och jag hade aldrig, tro mig, jag hade aldrig köpt den här om den inte hade varit i den färgen den hade varit. Jag tycker att den blir mycket coolare när den är mörkgrå. Och det är bara, det känns som en helt annan grej. Det känns som att Barbie alltid är rosa och gulligt och flickigt och allt det där. Ni förstår, ni vet varför jag inte gillar det. Men nej, alltså, okej, anledningen till att jag köpte den här var egentligen det att jag såg den på Gigi Gorgeous. She's my queen. Och när hon hade på sig den här så tänkte jag så här, shit, det där måste säkert vara någon dyr designer t-shirt som är bara fleek, eller som hon har gjort själv, eller som hon har gjort till henne. Ni som inte vet om Gigi Gorgeous är, look her up on YouTube. Hon är the queen. Så jag tänkte verkligen så här, ja, men det där är säkert någon svindyr t-shirt, men den var fet. Jag vet, när jag såg den på henne så tänkte jag bara, wow, den är så fet, jag vill ha den. Men som sagt, det var inte så att jag tänkte på att den skulle finnas på Romwe för inga pengar alls. Sen sitter jag på Romwe och bara kollar nyheter, scrollar. Oh, what? Wait, what? Och såg att den fanns kvar. Jag tror ändå att de flesta kan relatera till när man ser någon kändis eller Instagram-profil, YouTuber, bloggare, you name it, som har på sig ett visst klädesplagg. Och så antingen så finns det länkat någonstans, eller så letar man i 100 år. Och så går man in och blir jätteglad när man hittar det och så bara slutsålt. Man bara, jaha. Tack. Men när jag såg att den här fanns, gud vilket långt utlägg det blev om bara den här t-shirten. Men när jag såg att den fanns, jag bara, oh my god. Thank you, give it to me, please. Jag fick hem den, jag blev så glad. För den är så fet, jag tycker att den är sjukt cool. Och det är verkligen såhär, jag gillar att den är så annorlunda. Även om det är Barbie, det är fortfarande Barbie-texten. Men det är fortfarande Barbie-edge Barbie. Den svarthåriga Barbien. Boom! Och jag tycker också att det blir lite cool edge när jag har lila hår. Do you see this? Do you like this? I love this. Så tack Gigi, tack Romwe. I love you both. Jag gillar faktiskt allting. Och allt satt bra också. För jag tycker ofta det är så när man beställer från hemsidor som har, alltså, asiatiska hemsidor. Eller hemsidor som är baserade i Asien.
att det kan vara väldigt svårt med storleken. Så jag är van vid att beställa hem 5 saker så är det en sak som sitter jättedåligt. Vilket är tråkigt. Men jag brukar vara ganska duktig nu på att beställa storlekar som passar. Men det handlar verkligen om att måtta, kolla storlekarna. För det brukar stå till exempel midja, byst, längd på saker, längd mellan axel. Ni förstår vad jag menar, kolla upp storlekarna för det kan vara svårt. Även om man vanligtvis har en small eller large eller vad man nu brukar ha, så kolla måtten. För att det kan vara olika. And that's it. Ni kommer se mig i de här plaggen, oavsett om det är shoppandes på Stockholms gator, lallandes på Umeås gator eller i videos. Ni kommer se mig i de här kläderna. And that's it for this video. Har ni några frågor, lämna dem i kommentarsfältet. Alla plaggen ligger såklart länkade i min description box. I hope you liked it, and until I make another one, you guys take care. Peace out.